Millenniets sista allsvenska fotbollsmatch på Råsunda i den näst sista omgången den 25. AIK mot Malmö FF som var tvungna att vinna för att undvika nedflyttning. 12 664 åskådare såg Malmö FF inleda bäst, men det var AIKs match. Andreas Andersson. Ingen utdelning den gången. Här Malmö FF och Niklas Kindvall med ett avslut. Mattias Asper är säker. Men Borsa Novakovic framspelning här är alldeles perfekt och avslutet är det heller inget fel på. Daniel Tjernström, 1-0 AIK. Mats Liljenberg hade en hel del möjligheter för Malmö FF som här till exempel, men inte lätt att komma fri mot Asper. Stressad att skjuta utanför blev han den gången, Liljenberg. Nu andra halvlek och en annan kille som har haft problem med avsluten så här långt i AIK, Andreas Andersson nämligen. Inget allsvenskt fotbollsmål så här långt. Men han kommer med ett inspel också. AIK-anfallet är bara ut i intet till slut. Novakovic med en framspelning. Och här kommer Tjernström. Men ingen utdelning. Fortfarande 1-0 för AIK. Brundin slarvar. Det är ovanligt att se, så var det den gången i alla fall. Liljenberg kommer i chans, men AIK-försvaret hinner med och Asper perfekt i sin utrustning igen. Så ska han då få göra sitt första allsvenska mål i AIK. Andreas Andersson i 85 minuten. Säkert i avslutningsögonblicket. Och 2-0 till AIK. Thomas Gustafsson brukar sällan skjuta, i alla fall inte med vänstern. Här gör han det. Och det blir Tobbe Gustafsson som gör Millenniets sista allsvenska mål på Råsunda. AIK slår Malmö med 3-0.